till kassa 3. Niklas, för helvete, kassa 3 nu! Ta ditt feta arsle och kom hit någon gång då, för fan! Örjan Lax är en rollfigur i komediserien Hjälp som hade premiär på TV4 2007. Örjan spelas av skådespelaren Johan Reborg. Hjälp sändes under 3 säsonger och handlar om vanliga människor med ovanligt stora problem som söker sig till psykologen Janette som spelas av Stina Ekblad. Ofta missuppfattar patienterna Janettes råd, vilket leder till stora problem för patienterna och deras omgivning. Örjan Lax har aggressionsproblem. Han blir hela tiden arg och förbannad. I 3:e säsongen blir Örjan lurad av en amerikansk journalist som låtsas att han jobbar för CIA. Journalisten spelas av Chevy Chase. Skådespelaren Johan Reborg har gjort flera kända rollfigurer, bland annat som Percy Nillegård i Nille City, Kenny Starfighter och som Fredrik i Solsidan. Örjan Lax är en av hans mest underhållande roller. Man ser ut som... Jag tar den där. Ja, men för helvete sa jag. Du får väl vänta tills det är färdigt. Du sabbar ju hela jävla grejen här, ditt jävla pucko! Min ädla herre. Du ska få köpa allt i sinom tid. Jag slänger med några kinesiska fortune cookies här. Sådär, och inte nog med det. Ni ska få lite diarrétabletter från Thailand. De här jävlarna, de kan ni trycka i. Ni skiter inte på en vecka och sen när det släpper då blir det en riktig jävla whiplash-skala. Vad säger ni? 15 spänn för påsen! 15 spänn för påsen!